för 3 år sedan. Ni var unga, trodde ni var coola tunga. Vi sa det till er, vi skärper till er. Om ni vill ta studenten. Pandemin kom, ni satt vid datorn. Låg och sov, kolla film, käka chipset på kameran. Stäng av micken, har du Nocco? Börja drick den. Wifi, Netflix, Subway, P-bot, pingis, snuset, Tetris, tjatet, under, vi går under. Om några sekunder känns så många stunder. Vi tror vi går under, under, under. Var har ni varit? Vi har börjat. Har du boken? Var är datorn? Vi var och köpte toast. Måste snurra p-skivan. Dagen har kommit. Ni ska gå ut. Lämna ÖG. Det ska ta slut. Men ni ska veta att ni är grymma. Från vårt hjärta vill vi säga dunder. Ni är dunder. För oss är ni dunder. Dunder. Ni är dunder. Hör oss när vi sjunger. Dunder. Ni är dunder. Alla ni här är dunder. Dunder. Ni är dunder. Kom ihåg, ni är dunder. Ni är dunder. Kom ihåg, ni är dunder.